Gäller även Polar är en resa i norra Skandinavien. Från Norges havskust till inlandet vid Torneälven och Jukkasjärvi. Vi arrangerar Fjällräven Polar för vi vill visa att vanliga människor med rätt kunskap och rätt utrustning kan ta del av den här fantastiska vildmarken. I guess I need a plan, huh? We need to carry our food too. I haven't even packed the food yet. Can't forget that. Are you ready? Come on, come on, come on! I have some very, very well-powered dogs. They will drag me to the end of the world, I think. I've never experienced anything like this.